morgon är det sommarlov. Oh! Det är sommarlov. Aj, det är 70 dagar. Ja. 69. Ja, äntligen. Det är dagens sista dag. Det är skönt. Jag är imorgon börjar sommarlovet. Och jag ska byta skola. Ska byta skola, ja. Ja, så är det. Men nu är det frukost. Frukost! Oj, oj, frukost, frukost, frukost! Kaninerna hade det bra där ute, va? Ja. De blir glada, va? Öppna dörren! Wow, nu känns det som det var sådär sjukt länge sedan som jag vloggade så här. Jag pratade bara bakom kameran när jag filmade barnen och sådär. Alltså jag kom över en video igår som var från 2016. Alltså vi har jobbat på med det här med vloggar så galet länge. Jag inser att vi behöver tvätta strumpor, ridstrumpor. Men jag har jobbat på med det här väl, alltså i 4 år. Herregud, det känns som att vi började igår. Men då insåg jag att det var att jag har ju utvecklats en del. Men att jag kände att jag var så här, jag var så sprudlande glad och det är jag nu med. Men det var någonting just då. Ja, det var väl kanske att jag var 4 år yngre. Jag är lite tröttare idag. Mandy, kom älskling. Kom. Hej. Kom. Kom. Jag vet inte vad som hände. Nej, så att nu ska jag till stället och jag ska rida på Bellamy eller Svea, någon utav dem. Och så ska vi äta lite lunch och sådär. För imorgon är det skolavslutning. Och ni får gärna kommentera när ni har skolavslutning, när ni går ut och vilken klass ni går ut. Det hade varit väldigt intressant tycker jag att veta. För jag, det känns som alla går ut olika. Idag går, eller imorgon går Hailey ut. Och Chloe slutar ju idag då. Liksom att hon är ledig imorgon. Och sen är det några som slutar på torsdag. Och några, jag såg att The Swedish Family slutar idag. Ja, så det är lite olika. Vad är skohornet nu då? Det är ju konstant borta. Så nu blir det i alla fall stallet. Och jag ska hämta upp Ida, för Idas bil är på reparation. Ja, så det är en mysmorgon helt enkelt. Och i eftermiddag ska vi göra någonting jättespännande. För då ska vi faktiskt få kolla på en gård. Vi har ju en tanke att någon gång i livet köpa oss en gård. Eftersom att vi har 3 hästar och vi kommer förmodligen köpa en till häst nästa år. Och man kan inte ha 4 hästar inställade samtidigt. Alltså det går inte. Och därför så har vi pratat om att vi ska försöka köpa en gård. Men för att göra det så måste man också kolla runt lite på gårdar. För att veta vad man vill ha och vad man inte vill ha. Och hit och dit och upp och ner. Så det ska vi göra idag. Och vi ska även kolla på en till gård på fredag. Så det blir spännande. Men nu åker vi till stallet. Så. Nu är jag i stallet. Det blir lite konstigt när jag ska vlogga. När jag är med mina stallkompisar. För de är ju inga vloggpersoner. Men jag tänker att jag ska filma lite grann i alla fall. Och se om jag kan ta och filma lite när vi ute och rider också. Så ni får se. Just nu äter jag choklad, vilket inte är så bra. Men jag var väldigt, väldigt sugen. Och choklad är sjukt gott. Mina små häst i sammor. Hästarna! Hej! Hej Becky, ska du komma ut i andra hagen? Hej gubben! Hej! Jag måste bajsa först. Hej! Ska du komma och äta gräs? Hej! Ska du komma och äta massa gräs? Beckis är ju och behöver äta lite mer gräs än vad mina ponisar, de andra två, behöver göra. Så jag får gå in och haga med lite mer gräs. Jo då. Ja. Jag har precis berättat att mina kompisar är inga bloggkompisar. De gillar inte det här. Grida. Ja. Oj, oj, oj.
Du har hängeläpp, Svea. Hängeläpp. Mitta godis. Det är så glad man blir när man får godis. Du får inte alla nu, du får några till tränsningen också. Åh, så gott. Hej, kolla. Är det någon som noterar att jag har 9? Den är så stor så att jag slår liksom till huvudet här. Ja. Åh. Ja, nu ska vi ta vidare. Alla mina chanser att få en pojkvän för svärd. Nej. Lägg av. Så, får ni se min nya hjälm också. Och så fick ni se lite i stället, men nu kan ni se hur mycket fin är det här. Alltså det blir ju inte lika bra när man filmar med telefonen som när man filmar med kameran. Nu när våra hästar går ute så får de kraftfodret utomhus så att de inte kommer in. Att vi ska lite så, men nu har de vilor där. Lyssna nu. Dolly! Shaggy! Kom idag! För du? Oj, då lämnar jag cute kissen av dig. Det är tänt. Du. Snäckan. Ja, inte dollans också, annars blir det slagsmål här. Oh. Hej, fotogumman! Åh, oh, så gott! Vi ser här. Åh, oh, vänta. Åh, åh, åh. Åh, mums. Det bästa som finns. Ska fylla på lite vatten också. Det är så mumsigt. Det är gott, Jackie. Nu är det lite lunch dags. Mums. Nu är det sommarlov. Sommarlov, är det sommarlov. Sommarlov. Gud, har ni kollat på sommarlov förresten? Det har ju gått 2 avsnitt av det nu. Det måste ni kika på. Sommarlov, sommarlov. Hayley! Yo, Hayley! You are perfect. Imorgon är det sommarlov. Är det sommarlov? Varför äter du godis? Jävligt. Man får inte äta godis. Hon drog. Ja. Har du det bra i skolan? Mm. Är du taggad för sommarlov imorgon? Kolla vad små kaninisarna gör. Hej! Hej, gumman! Hej! Varför ligger du här i värmen? När man kan ligga där det är skugga. Mm. Det är gott. Du då? Du ligger ändå i skuggan. Du ligger ändå i skuggan. Ja. Oh.
Ni hade vatten och ni får mat. Skojigt. Mm. Kommer det jordgubbar? Ja, faktiskt. Yeah. Kolla här. Här har vi faktiskt en jordgubbar. Men smultrorna då? Ja, smultrorna är inte så bra. De har, det för, de har för bra jord. Ja, jag har lärt mig att jord, de ska typ ha grus. De, nu blir de bara gröna, men det är fint i mig. Ja, och här kommer, kolla här, mammas morötter. Ja, och morötter, där är dill. Dill, solrosor. Ja, ja man, alltså, de, blommor, var är peniskylling? No, inte längre sen vi här är peniskylling. Peniskylling. Men nu måste alla de här ha vatten. Så nu vet, så nu här har de vi här växer. Ja, de växer skitfort. Så nu går vi och fyller på vatten. Vatten! Och här kommer tomaterna sen. Det blir så bra så. De här är tomaterna. Ja, och här är det tomater på den här tomatplantan. Kolla här. Mm. Ser du? Oj, nu är det alldeles mörkt. Mm. De där är den. De blir väldigt stora. Ja. Jag har sågit bort trädet. Trädet är bortsågat, ja. Men här blir det tomater. Det här, men den här vatten. Växer aldrig. Nej, den växer aldrig. Ska vi alltså åka och kika på en gård? Och som sagt, vi kommer hinna kolla på 3000 gårdar. Men samtidigt känner jag så här, vi berättar ju typ allt för er. Och då kan jag lika väl berätta även det här. Och det som egentligen talar mest emot är att vi står så himla bra där vi står i det stället idag. Så jag vill egentligen flytta därifrån. Men ska man ha mycket hästar så kan man inte ha ett helt stall som inte är ens egna. Så är det med det. Men nu ska vi åka hit. Lite färgglada. Kom nu, släck lampan också. Men du får gå in. Hopp in. Ja, för du kunde lägga dig en stund. Så nu ska vi åka. Nej, ska vi på teori för fälttävlanskortet. Finskån, ska du ha det? Ja, det har jag. Ja. Nu har vi kollat på gård och ja. Det blir nog inte den gården. Eller det, nej. Men oavsett så är det väldigt, väldigt kul att kolla på gårdar. Ja. För då ser man vad man vill ha och vad man inte vill ha. Jag håller på att svara på frågor. Ja, du svarar på frågor på din Instagram. Favoritglass marabostruten. Mm. Men tar du och säger det då istället för att stava. För att ibland stavar du lite halvtokigt. Mm. Typ sommarlov med å. Men det stavas med o. Sommar. Mm. Nu kör vi. Mammas nock och sommarlov. Mm. Det är så fin kväll. Alltså. Kolla. Så vackert. Ja men det går en kvällspromenad. Kan vi gå på kvällspromenad? Hej kaninerna. Hej kaninerna. Ja, vi ska gå med dig. Gud, jag är så trött nu alltså. Jag har haft sån huvudvärk hela dagen. Känns ändå lite bättre nu, men jag har haft det riktigt jobbig huvudvärk. Men oj, Mandy, vad gör du? Mandy är lite dålig i magen. Hon har käkat någonting hon inte riktigt tål. Åh jädrar, springer ben hade hon i alla fall. Så ont i magen har hon inte. Kolla här. Mandy! Kolla! Jag kan det! Vad snabb du! Åh, ta den då! Jag tar den då! Vad ska jag ta? Vad ska jag ta? Hoppa skutt! Hoppa skutt! Så här växer det så sjukt mycket. De klippte här för... Nej, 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 nej! Jag klippte det här för inte alls länge sedan. Det växer så dick naken. Åh, är du kissig då? Så jävla gullig. Det är så gullig. Kom med det. Ja, nej. Så att nu ska vi snart gå och lägga oss. Imorgon är det skolavslutning. Jag har fixat med Hillis outfit. Och vi ska fixa håret. Vi har flätat. Mandy! Flätat det. Och det kommer bli så bra. Sen har vi ett långt sommarlov. Och det är så kul. Vi har ju varit i fälttävlingskurs idag. Så nu har de fälttävlingskortet. De ska göra uppredningen bara på torsdag. Men... och sen jag är sugen på att gå ut och åka och fälttävla. Mandy, kom med. Pratade med Pontus, tänkte att han får åka med. För jag tycker det blir så nervös. Nej, fy vad konstigt. Massa konstiga moment, dressyr och hoppning och terräng och
felpoäng hit och felpoäng dit. Och... Åh nej. Så då får jag be Pontus. Till man har kompisar som är bra på det. Kom! Kom igen! Kom igen! Oj vad det springer! Kolla här! Oj vad det springer! Nej, inte gå ut där. Ish, ish, ish. Kom, springer vi. Sån energi. Så, nu är det verkligen snabbt mörkt. Nu är det dags att avsluta den här videon. Och jag tänker att jag avslutar den med att visa Hailis andra kval på Sugar Cup. För att det gick super, super bra. Robin filmade med telefonen så jag får lägga in den här. Kvaliteten kommer inte vara exakt som när vi filmar med kameran. Men det kan vara kul att se. Och efter den så är den här vloggen slut. Så se och njut och tagga regionsfinal i 20 Cup. Puss!